Ja, jag ska berätta om när mina elever startade sitt läs- och skrivutvecklingsarbete i årskurs 1 förra året. Och vi gjorde det med en dromedar som heter Jamal. Vi startade jamalskompisar.se. Och vi valde att vara publika i vårt läs- och skrivutvecklingsarbete. Och för att göra det här så behövde jag veta vad barnen var intresserade av. Vad de tyckte om att gå in på för ställen på nätet. Och det gjorde vi. Jag undrar om den här byter bilder. Ja, det gör det. Vad bra. Tekniken. Det gjorde vi bland annat i ett verktyg som heter Today's Meet. Där de fick spåna och tala om saker och ting för mig. Med jämna mellanrum. Så att vi kunde utgå ifrån deras tankar när vi startade vår webbplats. Och för mig var det oerhört viktigt. För det här var en webbplats för barn av barn. En webbplats som skulle alltså vända sig till andra barn. Och vi gick med i någonting som heter webbstjärnan, såklart. Du vet ni vad det är nu när ni har varit här på internetdagarna. Och det vi gjorde det för att vi ville ha kontakt med andra barn. Vi ville ha det här nätverket och det hittar vi genom webbstjärnan. För där finns otroligt många sajter man kan söka på, vilka som är med och så. Och vi gjorde också den här sajten utifrån andra sajter vi har tittat på. Bland annat Bolibompa-sajten. Och Bolibompa har då en drake som frontfigur. Vi hade ju en dromedar, så vi tog med oss vår dromedar som frontfigur. Bolibompa-sajten har hus som man kan klicka på. Det kunde vi inte fixa, men vi fixar klickbara bilder. Och vi la in spel, sånt som vi tycker är roligt, som andra barn kunde gå in och spela, som vi hade gjort. Texter, hemlig klubb, allt möjligt som vi kom på efterhand vad vi vill ha med. Och det här utvecklar vårt läs- och skrivarbete. Och det utvecklar vårt sätt att ta oss an film och bild och att tänka till. Och den här sajten kommer finnas så länge som barnen använder den. Sen tänker jag att den kanske inte ska finnas mer. För de måste få kommentera och hålla den levande. Det är vårt levande arbete. Vi kom i kontakt med många människor. Bland annat skolbespisningen. Väldigt viktiga människor. Och folk som vi vill intervjua. Det kunde vara allt möjligt. Det kunde vara föräldrar. Eller ja, det kunde vara varandra. Det kunde vara olika människor. Men de tyckte att det här var nästan det viktigaste de gjorde. Och här vet jag inte om ni ser, men det här är en skådespelerska som heter Katrin Sundberg. Häxan Surtant. Henne intervjuar vi också. Hon kom in till vårt klassrum genom Skype och pratade med barnen, slängde sudd på dem. Det var jätteroligt. Hon lärde oss att man behöver ett manus ifall man ska göra film. Och film skulle vi göra. Så vi tog tacksamt emot den här informationen och de sa barnen att vi har bra manus. Vi är nämligen filmstjärnor, talade de om för henne. Och vi gjorde en film som heter Jamal rymmer. Och vi tog vara på all kunskap vi hade fått via nätet. Genom de här som vi fått reda på saker av. Bland annat en filmproducent, en gammal elev till mig, David Guvå. Underskatta alla era elever. De kan bli väldigt värdefulla för er senare i livet också. Det blev David för oss. Och barnen fick reda på och fick veta det här med att man behöver inte alltid vara med. Det här med barns integritet. Man vill inte alltid vara med. Oavsett om föräldrarna skriver på ett papper eller inte. Så vi pratar mycket om ifall barnen vill eller inte. Och om de vill stå bakom kameran eller framför när vi jobbar. Och det här har lärt barnen en hel del om respekt. Om att respektera andra och respektera varandra. När de är ute och tar kort till exempel på skolgården så kan de säga vänta lite, jag ska ta kort på träden där borta, de var så vackra. Men det är några barn jag har inte frågat om än. Jag väntar lite grann. Och att de kan överföra det på situationer som de är med om. Det handlar om integritet. Ett barn kan gå fram till en mormor på skolgården som står och filmar och fråga ursäkta, men har du frågat barnen om de vill vara med på din film? Det handlar inte om att skriva på papper. Det handlar om att ha det i huvudet, att tänka till och att respektera. Att integritet är någonting viktigt. Och det tror jag att vi har fått lära oss genom att vara publika. Genom att ha jobbat med det på ett sätt som gör att barnen har det här i huvudet. Barnen får en röst. Barnen behöver inte vara rädda för internet. Men barnen respekterar varandra. Och de respekterar vad som händer på internet. Och det tror jag att vi måste jobba med i skolan. Tack så mycket.